Ja. Är det? Joa. Nej. Vad är nu då? Det skulle vara högtidligt. Ja, det har kontakt. Vi börjar med att hälsa välkomna, Johan. Mm. Jag börjar då. Ja. Otroligt välkomna till nya Disneyklubben. Ja, äntligen så är vi här. Det här har vi längtat efter. Och det är jag som är Johan. Här är Eva. Och jag heter Alice. Och det är vi tre som tillsammans med er ska ge oss ut på världens häftigaste äventyr varje torsdag. Jättelång tid framöver. Jag sa att det skulle komma något. Det är grabbanterna. Vadå, tanterna? Det är grabbanterna. Tidigt öppnande. Ja, nu kan man verkligen säga att Disneyklubben är ordentligt invigd. Oh. Nu har jag funderat på en sak. Har vi en klubb, vilket vi har nu? Men då måste vi ha medlemmar också. Jo, men vi tänkte att alla som tittar på programmet, de blir medlemmar. Automatiskt, på livstid. Det är ju enkelt och bra. Ja, jättebra. Då säger vi det. Ja. Men nu måste vi titta på vad som händer idag. Ja, först ska vi få träffa luftens hjältar för första gången. Och bland andra gamla godingar från Djungelboken så möter vi Baloo, som numera är tuff fraktflygare. Sen möter vi en livslevande hjälte, nämligen Roger Alm som är 8 år. Och så ytterligare en ny bekantskap, Piff och Puff i Räddningspatrullen. Idag råkar de ut för ett rafflande rubinäventyr. Följ med till Gotland och träffa forna tiders hjältar. Och den nya rockhjältar, Inner Circle. Unni, det är ju vår första dag här, det är vårt första program. Ja. Allting helt sprojlans nu. Kolla huset, färgen har ju knappt hunnit torken. Ja, men visst blir det fint, tycker ni inte det allihopa? Ja! Ja, visst. Ja, men det är liksom, det är bara att plocka fram snickan inom sig själva. Ja. Så kan man åstadkomma sån här underverk med färgnyans och allt. Nej, det där! Jag har precis målat den ju. Johan. Nej. Oh. Titta här. Du får skylla dig själv. Du ska få bort det här nu då. Nej, inte våra problem. Jag tycker vi ska ringa luftens hjälp. Vadå luftens hjälp? Jag brukar kunna fixa allting. Det här? Ja, du vet den nya serien med Baloo. Han har blivit pilot och han och hans kompisar, de ordnar nästan allting. Så det är nog inga problem för honom. Jaha, men kan man få ta en titt på dem då kanske? Ja. Ja, men självklart, Clark Kent. Vi tar titta på första avsnittet som heter Blixtattacken. Ja, tänk vad jag tycker det är häftigt med sådana som är tuffa och modiga och starka. Alltså, jag menar, som alltid är villiga att riskera livet. Så du känner någon sån? Nej, det gör jag inte. Men man kan ju få drömma. Ja, det får du. Och ibland så finns de närmare än man tror. Här till exempel har vi en livslevande hjälte. Roger Aun och hans brorsa Kai. Hej så grabbar. Hej. Hur känner du Kai när du sitter över vattnet? Är du rädd? Nej. Är du inte det? Varför inte då? Är så? Nej, jag tänkte på det, för du har ju trillat i vattnet förut. Eller hur? Ja. Lite otäckt. Men då gjorde Roger någonting. Kan du berätta om det, Roger? Jo, det? Kan hålla upp det? Kan du hålla upp det? Vad var det som hände? Du hade läst i Grönjönsboken någonting om livräddning. Det är ju. Jag vet vad det är. Där, ja. Och när fick du användning för det? När fick du användning för det här med livräddning och mun-mot-mun-metoden? Det var när Kai hade trillat i vattnet. Mm. Och så hoppade du i och drog upp honom. Ja, först tänkte han bada lite. Tänkte han bara bada lite? Ja. Och så tänkte han att dra upp dig medan jag hände i vattnet. Ja. Det var ju snällt tänkt, tycker jag. Och så, det var ju tur att du kom ihåg allt det här, hur man blåser i munnen. Ja, men det var ju samma dag. Var det samma dag som du hade läst det? Ja. Vad tur, då hade du färskt i minnet. Och här, du har en massa medaljer och diplom och sånt där. Två medaljer, kanske. Det är många. Ja, jag tycker det är många. Jag har inga medaljer. Det är mer än... Vad är det här då? Är det polisen som har gett det? Ja. Det är först. Tack för god hjälp, polisen. Här då. Okej, vi försöker fixa upp. För mod och rådighet vid räddande av liv. Jättefint, det är mycket uppståndelse för det här.
Men vet du vad? Du ska inte komma tomhänt ifrån Disneyklubben heller. Ska du se här, Kai? Jag ska be att få överlämna Disneyklubbens stora hjältediplom till Roger Aun. En applåd för Roger. Alla kanske inte har gjort någon sån här världens mest fantastiska sak som att rädda livet på brorsan. Men jag är övertygad om att det finns massor av små hjältar här ibland om. Ja, och det finns säkert många som man tycker är värda ett diplom. Ja, som man verkligen vill belöna. Det kan vara en kompis som hjälpte nu en svår knipa. Eller kanske någon annan som gjort ett avgörande mål i en riktig match. Ja, eller skickat blommor till en när man varit sjuk eller blivit på godis. Det kan ju faktiskt vara vad som helst. Det behöver inte vara en jättestor grej. För jag tror man kan vara hjälte i det lilla formatet också. Ja, absolut. Skriv till oss och berätta om den här vännen eller släktingen. Kanske blir just den personen som får Disneyklubbens fina hjältediplom. Skriv till Musters Brevholk, Disneyklubben, kanal 1 Nöje, 10902 Stockholm. Och sen om 2 veckor så kommer vi presentera vår första hjälte. Och sen fram till jul då korar vi årets hjälte som kommer få någonting jättefint, någonting extra fint och fint. Så skynda er och skriv. Ja, men nu tycker jag vi kastar oss tillbaka till andra delen av Lustens hjälte. Och ni kommer väl ihåg att Baloo och Kit hade blivit anfallna utav flygpiraterna. Men Alice, vad håller du på med? Vad du ser ut? Jag tänkte att eftersom plugget har börjat, då ska vi leka skola. Nej! Nej! Titta, katten! Lägg av! Nu ska vi ha historielektion. Oh. Nej, Alice. Inte historielektion, vad som helst. Detta är Disney-historia. Det är en helt annan sak. Det är mycket intressantare. Mm. Vet du till exempel vilket år Musse Pig föddes? Nej. Inte gissa heller? Nej, det är 1928. Det är för svåra frågor. Vilket år invigdes Disney World i Florida? Det kan jag, tror hon. 1971, tror man minsann. Ja, det var det. Bra. Ja, det var ju väldigt duktigt. Ja, vi tror det. Jag tycker ändå att det är för svåra frågor. Nej, jag vet inte längre. Jag tycker vi ska ta och titta på en film om Disney-historia istället. Tycker ni inte det? Ja! Det var en gång en liten pojk som hette Walt Disney. Han växte upp i Chicago där han lärde sig att älska tecknade figurer. Och när han var 24 år flyttade han till Kalifornien och försökte försörja sig på att teckna. Hur gick det då för honom? Jo, det gick väl bra. Han var duktig och hade roliga idéer. En av Walts bästa filmer hette Alice Underland. Den handlade om en livslevande flicka i en tecknad värld. Handlade den om dig, Alice? Nej, och dessutom var detta en stumfilm och jag hade nog inte kunnat vara tyst. Walt uppfann sen en annan figur, Oswald den lyckliga kaninen, som blev väldigt populär. Men Walt blev lurad på rättigheterna till sin figur. Ja, och då skapade han Musse Pig. Här ser vi nu honom i den första Musse-filmen med ljud. Den heter Ångbåt Willy. Han är inte riktigt lik. Nej, men det här gjordes för över 60 år sedan. Så tiden har väl satt sina spår. Walts framgångar växte. Och snart hade han en egen studio med massor av anställda som tecknade åt honom. Han startade även en tecknarskola. Ett av knepen man använde var levande förebilder. Här studerade man ansiktsuttryck. Allt för att göra den tecknade filmen så levande som möjligt. Och här en riktig Bambi. Men det fanns annat som Walt var bra på. Ja, han grundade nöjesparkerna Disneyland och Disney World. Och så filmbolag. Och nu senast kommer ju Euro Disney. Ja, dit ska vi. Så det får vi se mer om i ett annat program. Och så här kan det se ut när man gör tecknad film. Man lägger på bild efter bild.
Och så flyttar man bakgrunden. Så ser det ut som Musse rör sig. Jaha. Men det måste ta ganska lång tid att göra en sån film. Ja, det tar sin tid. Men jag vet att till exempel Snövit tog 3 år att göra klar. Photographing each one of these celluloids of Mickey and background makes a single frame of motion picture film. Och här ser vi det färdiga resultatet av Musses promenad. Hej Eva. Hej Alice. Vad fisk är det? Fisk förstås. Ja, tror att du får något då? Nej, inte mycket hörru. Tänkte kanske få upp en fältmule till middag. En fältmule? Mm. Vet du inte vad det är? Ingen aning. Jo! Kanske en ledsen för detta finansminister? Nej, vad dåligt. Alice, din gamla jädra. Det var fel. Det är Janne Långben på danska. Ja. Är det en pelotone då? Nej. Nej, det är uppfinnarjocke på finska. Jaha. Det trodde du inte va? Nej, det är jag förvånad måste jag säga. Men den här då? Vet du vem vagabonden är? Nej. Vagabonden. Ingen aning. Det är luxen på danska. Oj då. Eva och Alice, ja. Mina små geléhallon. Hej. Vet ni vad jag tycker vi ska göra nu? Ingen aning. Jo, jag tycker vi ska ta och titta på en rulle med Ole, Dole och Doffen. Ole, Dole och Doffen? Mm. Vilka är det? Det är Knatte, Fnatte och Tjatte fast på norska. Jaha. Det visste ni inte. Nej. Det här är en fin gammal godis. Och förresten, en av de första filmerna som Knattan är med överhuvudtaget. Oh, en raritet. Mm. Och lägg märke till bykortet som är i början av filmen. Där får vi reda på att Knattarna egentligen inte kallas brorsöner, som vi alltid har sett, utan har systersöner. Och finns det någon Disney-historiker där ute som tycker att det ska vara på något annat sätt, så skriv gärna till oss och berätta det. Ja. Det är inte klokt hur många premiärer vi har på Disneyklubben idag. Nej, det är inte klokt. Och det viktigaste av allt, det är att det är premiär på själva Disneyklubben. Ja. Det här är det första programmet. Ja, mm-hmm. Och det var första gången idag som vi visade Luftens hjältar. Ja, men vi har en premiär till idag. Det är Piff och Puff i Räddningspatrullen. Ja. Den börjar snart. Nu? Ja, snart. Och vi måste köpa popcorn först. Nej, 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 det hinner ni inte. Jo, man måste ha popcorn. Nej, men det börjar ju det är precis. Det är premiär! Vi skyndar oss! Nej, men snälla, stanna här. Jaha, där försvann de. Nej, vi tittar väl på första delen ändå av Räddningspatrullen. Ja! Här kommer det första uppdraget. Men Eva, vad gör de? De fick en cirkel. I innevalv? Ja. Men är det de med... Innesparken! Innesparken! Nej, nu orkar jag inte vänta längre. Var är Alice och Eva någonstans? Ni har inte sett dem? Nej. Vet ni vad? Jag tycker att vi tittar på del 2 av Räddningspatrullen. Ja.